Då är de iväg med nummer 1 Dominic Hinevi Rail, utvändigt 2 Ambien, sedan 3 Bosner. Utifrån nummer 5 Houston Heat så har vi nummer 4 Grey Ascension. Men det är favoriten 1 Dominic som leder före 2 Ambien. Som tredje nummer 3 Bosner, utvändigt där nummer 4 Grey Ascension. Och så sladdar nummer 5 Houston Heat något. Nummer 1 Dominic skuggar av 2 Ambien, utvändigt där 3 Bosner. Som fjärde nummer 4 Grey Ascension och så några längder ner till nummer 5 Houston Heat. Mitt i sista kurvan leder nummer 1 Dominic, någon längd före nummer 2 Ambience. Sedan är det 3 Bosner och nummer 4 Grey Ascension. Favoriten 1 Dominic kommer först in på upploppet. Utifrån kommer nu fort också nummer 4 Grey Ascension. Mellan hästar 3 Bosner. 1 Dominic, 3 Bosner, 4 Grey Ascension. 1 Dominic, 3 Bosner, 4 Grey Ascension. Det är fortfarande 1 Dominic som leder före 4 Grey Ascension. 3 Bosner tar nya tag invändigt. 1 Dominic har dock ett knappt övertag. Nummer 1 Dominic.